Tjena Mauri, får vi komma in? Tack så mycket. Ja. Du, jag har fått en fråga från en tittare. Får jag ställa den? Absolut. Okej, den lyder. Hur är läget idag? Var det frågan från tittaren? Japp. Behövde du hjälp från en tittare för att ställa den frågan? Japp. Jag mår bra idag. Ja, bra. Och du är alltså programledare för Lego Masters Sverige. Varför? Det stämmer. Varför? Ja, men TV4 frågade mig och jag kände att en sån här chans får man bara en gång i livet. Ja. Du, jag tänkte på ditt namn Mauri. Ja. Mm, du har aldrig funderat på att byta? Du har läst på. Jag bytte faktiskt när jag var 7. Då hette jag Viktor. Är det sant? Ja. Har du något annat som inte så många känner till att berätta? Jag är ganska bra på att trolla. Spännande. Du förknippas mycket med mat. Varför det? Jag har en YouTube-kanal som handlar om mat. Jaha. Vad har du för favoriträtt? Skulle väl vara kebab. Ja. Om du var en maträtt, vilken skulle det vara? Också kebab. Med eller utan ketchup? Vad tycker du själv låter godast? Utan. Ja, det låter godast. Har du någonsin byggt dig själv i Lego? Nej, tror jag inte. Skulle du kunna göra det lite snabbt? Ja. Till och med. Kolla. Som av en slump. Vad fint, verkligen. Om du var ett djur, vilket djur skulle du vara? Golden Retriever, mest för att de är gulliga. Om du var en byggnad? Byggnad? Varför? Jag vet inte. Globen. Globen. Om du var en blomma? Blåklockor är fina. Ja. Tycker du att jag har jobbiga frågor? Men de är väl konstiga, men lite mest märkliga kanske bara. Ja. Brukar du sjunga karaoke? Sällan. När du gör det, vilken är favoritlåten? Allt med Kikki Danielsson. Spännande val. Du, vad är det här för rum? Det här är ju då rummet där allt Lego i Lego Masters sorteras. Det är otroligt mycket jobb. Otroligt många bitar också. Hur många bitar är det egentligen? Jag tror det är totalt 3 miljoner. 3 000 miljarder bitar? Det är väldigt många bitar. Hur mycket tror du att allting väger? Jag tror de väger 1 gram per bit, så det blir 3 ton. Ja, det är ju precis lika mycket som Gävlebocken. Är det en slump eller är det ett medvetet val? Nej, men det var tydligt från början att vi ville att de skulle väga exakt lika mycket som Gävlebocken. Okay. Faktiskt. Ja. Spännande. Lekte du med Lego som liten? Sällan. Aldrig skulle man kunna säga. Ja. Nu när du är stor då? Nästan ännu mer sällan. Ja. Du, apropå stor, hur stor är du egentligen? Jag är 2 meter lång och väger 100 kilo. Har du något annat intressant att berätta om Lego? Det är väl att det finns alltså 65 000 olika bitar. Det är ganska många. Oh, hur många är det totalt i världen? Jag vågar nog inte sätta en exakt uträkning på det, nej, tyvärr. Du, hon som sminkade dig, vem var det? Nicole. Hur känner ni varandra? Gissa 3 gånger. Oj, oj, oj. Hitåt, kom här. Har du byggt det där? Nej, det här är liksom dundig. Och det var ju det här ögonblicket Mauri förstod att han gjort bort sig. Berätta, var befinner vi oss? Just nu är vi i Legogruvan. Där alla bitar finns. Kan du beskriva Lego Masters Sverige med 3 ord? Fantasi och kreativitet och liksom oväntat. Hur imponerad är du av årets deltagare? De är ju bättre än någonsin och det är som roligare än någonsin. Vad kan vi förvänta oss av säsongen? Magiska byggen och men några skratt i alla fall. Om du måste välja att bo i en lägenhet byggd av Lego för resten av ditt liv eller börja varje mening med kul, men det där borde man kunna bygga i Lego. Vad skulle du välja? Jag skulle nog hellre bo i en lägenhet byggd av Lego. Vad tar du i bänkpress? 100 kanske. Tycker du den frågan var relevant? Ja, men lite kanske, jag vet inte. Du, vad krävs för att bli en skicklig brickmaster? Inte jättemycket verkar det som. Vad är en brickmaster? Ja, men det är ju en person som verkligen kan Lego och kreativ och duktig, som vår. Vilket annat program skulle du vilja programleda? Ja, men ett program där man får resa ut i landet och träffa människor tycker jag är kul. Vill du hälsa till någon? Till min katt Maja som inte finns längre. Vad vill du säga till alla tittare? Hoppas ni ska tycka om programmet. Hur många tittare tror du att det blir i Lego Masters Sverige i premiäravsnittet? 900 000. Lycka till! Tack för att vi fick komma!